Klockan är 8 på kvällen. Det är i början på maj. Och jag lämnar precis Ängelholm. Och börjar kicka mot de stora vidderna. Jag körde på i en känsla av eufori. För att det var så otroligt vackert ute. Det var riktigt landsvägsporr kan man säga. Solen sken och klockan gick. Och sen så slutade solen skina och jag hittade ingenstans att bo. Därför fick jag någonstans lite grann halvpanik i kroppen. Det är inte så väl kul att slå upp ett tält när det är mörkt. Ja, fan vad kallt. Jag måste nog lära mig att sätta upp mitt tält bättre för det känns som att det blåser in överallt. Nu är det dags att käka gröt. Sen kommer jag antagligen börja skita. Och sen bär det av mot Halmstad. Och där kom det en bil. Det är det man måste göra. Mikropauser hela tiden. Jag hoppas att kameran lägger på ett par lager rosa. För att nu ser det fan inte bra ut. Alltså. Jag smörjer ut mig flera gånger om dagen. Jag är supertrött i knä och i höft. Och har bekymrat mig själv en liten skvätt för det. Så att det är inte alltid lätt att hitta en tältplats när man är mogen för det. Jag tänkte att jag skulle illustrera hur man gör när man inte har en papperskorg i närheten. Då får man bli en papperskorg i närheten. Släng inte skräp! Där bak då, vad är det som kommer? Wow! Det är rätt. Gör som du vill bara. Släpp hästarna fria. Det har varit vila för hela slanten idag. Det känns alldeles utmärkt. Ätit lunchbuffé, tagit 3 portioner och varit mätt. Och nu ska vi snart käka grillad körv. Right. Det är alltså så här man får göra. Man får hoppa över bäckar och göra sitt bästa för att inte bryta några fötter. Så, ett gubbljud på vägen också bjuder vi på. Och sen typ här någonstans i det gröna får jag hitta någonstans att bo. Resans första och största nederlag är härmed kommet. Staven har gått av. Ja. Kul. Jaha, då är det logistikmiss nummer någonting i ordningen. Jag har hamnat på ett stycke grusväg.